Välkommen till Tea Party. Gilla det här klippet, klicka på prenumerationsknappen och aktivera notifikationen. Tack så mycket! Det här är Tea Party, programmet för oss som älskar att snacka om, titta på och framförallt spela golf. Och idag så ska vi ta ner Ludde Åbergs första 54-hålsledning. Hur gick det? Varför gick det som det gick? Vi ska prata Sunland Cup som startar nu på fredag. Och så är det väldigt speciellt, för det är en mycket speciell person här i studion. Det är vår fantasyvinnare säsong 1, Jocke Limmet Lindberg. Välkommen hit! Tackar! Tackar. Liten tackar. Applåd. Tackar. Och sitter då i det som vi i teamparten numera kallar tronen. Och Alexander Wiesel, välkommen hit! Ja, tack så mycket. Jag vet att du har mycket frågor till Jocke. Massor. Och jag med, för vi kommer ju sist jämt du. Ja. Så hur du gör kommer vi till. Ja, så länge. Bra. Men du, Nyköpingskille. Ja. Uppvuxen på Ärilla, som det heter då, va? Ja, absolut. Började spela golf 1984. Ja. Ett gäng där. 10-15 killar spelar golf fortfarande. Åker på golfresor, har jättekul tillsammans. Många av oss bor i Stockholm också, så det är roligt. Tyvärr är man ju medlem i lite olika klubbar nu, så det är inte lika enkelt att komma ut tillsammans. Men golfen håller Nyköpingsgänget samman? Absolut, det är kittet. Kul alltså. Ja, det är fantastiskt. Det är världens bästa sport. Ja. Och Hallberg, Mats Hallberg är ju en gammal Nyköpingskille. Är det någon du stött på? Ja, precis. Nej, men absolut. Han hejar på när jag möter honom i butiken här i Stockholm när han gör sina inspelningar för Discovery ibland. Och ja. Sen har jag ju spöat honom brutto på en herrgolf nere i Nyköping en gång. Så starkt. Det måste man ta med sig som en merit. Onsdagar Nyköping, eller hur? Jajamän. En av de mest klassiska herrgolfarna i Absolut. Sverige. Hur många är ni med? Eller ni ska inte säga, du kan inte med så ofta längre. Nej, jag är tyvärr inte i år. Men det brukar vara 150-170 startande varje onsdag, maj till september. Det är många gäng, ska jag säga, som hör av sig. Men det där är ett ganska stort gäng, måste jag säga. Eller vad säger du? Det är ett stort gäng, för jag är med i tisdagsgolfen. Brobålsta måste ju ha mycket att skryta om. Ja, men vi är ett gäng på, totalt gruppen är nog på 70, men vi brukar vara 30-40 som spelar varje tisdag. Ja, ja. Så i år har det inte blivit så mycket för min del, men... Men vintergolfen är en stark tradition på Brobålsta. Vi har ju vår vintertour då, som är vår grej. Mm. Och den är stark. Den är jag ju rätt sugen på att åka och hälsa på. Du ska få ett namn att åka och spela med. Jag har alla namn. Ja, men fantastiskt. Det var egentligen meningen. Fortinet för första tävlingen för säsong 2 av fantasyspelet. Så jag tänkte att Jocke skulle komma förra veckan. Men du hade lite förhinder då, Jocke. Var är vi här någonstans på den här bilden? Det där är 18:e green på North Berwick West Links. Ja. Fantastisk linksbana där ni som hänger med såg att alla spelare som spelade Scottish Open i somras, de passade på att ta en runda där innan med familjer och kompisar och sådär. Där ser man vilka pegga att spela som älskar golf på riktigt. Då är man här. Jajamän, absolut. Men du, är du berest liksom i golf? För vi har ju träffats nu en kvart innan och att du golfnörd är ju rätt uppenbart. Ja. Men brukar du ta en resa hit ibland eller? Ja, vi åker till det här golfgänget då. Så vi kanske är mellan 8-12 pers. Vi åker varje år till de brittiska öarna inklusive Irland då. Och spelar bara links. Mm. Förutom ett år, eller två år, då vi hade en god vän som bor i Glasgow, en svensk också. Han var medlem i Loch Lomond, så vi var tvungna att spela där också. Ja, tvungna. Tvungna. Det var väldigt trevligt, fantastisk upplevelse det också. Men får jag fråga, för att jag tror jag berättat om det i programmet. De var ju nu på semester i Skåne för att de ser Tea Party på svenska. Steve och hans kompisar från St. Andrews just där de är medlemmar. Men de kom till Sverige och spelade golf för att det är så himla dyrt på Irland, dit de brukar åka. Hur står sig Skottland nu prismässigt skulle säga jämfört med Irland och ni som är där mycket? För oss som ska turista. Nej men alltså, alla de här fina banorna både på Irland, Skottland och England och Wales, de är ju svindyra. Ja. Alltså de kostar ju upp 300-350 pund och jag tittar redan inför nästa års resa, då har de inga problem med att trycka upp det 50 pund till. Nej. Och så med en kronkurs på 15 kronor så då blir det ju inte roligt liksom när en runda golf kostar 5,500 kronor. Ja. Även om upplevelsen är fantastisk. Och även de här som vi kallar våra mellanbanor då, där vi brukar försöka klippa en openbana och några andra då. Men även de kanske kostade 70-75 pund förut och nu ligger de på 150 och uppåt. Då har man inte de där liksom kapen längre riktigt att göra. Nej, det är svårt att hitta dem där. Mm. Jag förstår. Vi tittar vidare här. Jag bara valde ut tre bilder. Här var det fantastisk utsikt. Var är vi här någonstans?
Ja, jag tror det där är North Berwick också. Ja, då är alla North Berwick. Så sen var det bild på muren. Muren, den berömda muren. Ja, då är alla North Berwick. Ja. Precis, det stämmer. Ja. Trettonde eller vad det är. Just det. Men, och är det så att det är en skylt att man ska mucka med muren för den äldre än vad du är? Eller vad är det? Är det, nej, inte det har jag inte sett. Men man passerar ju en annan mur på om det är tvåan eller trean. Och den var jag i. Ja, okej. Okay. Ja, så att man ska passa sig för murarna. Borta det är bra. Nej, men det och vädret? Ja, det var fantastiskt. Vi hade 25 grader, 2-3 sekundmeter max. Så att det var ju ganska lättspelat, skulle jag vilja påstå. Man kunde spela ganska brett, vilket inte är normalt på de här liggsbanorna. Nej, jag förstår det. Nej, jag vet, bara reagera på just den här bilden. Flaggar rakt ner. Ja, helt otroligt. Ja, men vad roligt. Ville bara, man blir alltid så där, man blir alltid skottlandsugen och så. Ja. Så bad jag om ett par bilder så. Ja. Tog ut några. Alla var tydligen från samma bana. Var det här höjdan på resan då? Om vi ska summera den. Alltså, vi spelade 18 hål på fredagen på North Berwick och sen lördag söndag på Dunbar. Som är lite mindre känd då, men en fantastisk golfbana. Och jag har svårt att säga den ena bättre än den andra. Jag tycker Dunbar är otroligt vacker och fin och alla hål längs vattnet. Så ja. Det är makalöst. Så det är svårt att toppa. Det var fantastiskt alltihopa. Ja, okej. Okay. Dunbar, den ska vi komma ihåg. Mm. Sugen, Alex? Jag är jättesugen, men det tar jag sen. Ja, vi ska jaga vidare då till Europatourens flaggskeppstävling. BMW PGA Championship på Wentworth Club, Surrey, England. Och det blev en dramatisk tävling, som vanligt nästan med den där avslutningen med par femmorna. På 72 hålet så gjorde nyzeeländaren Ryan Fox birdie för att ta sin fjärde DP World Tour-seger, hans absolut största. Han har ju vunnit, på tal om linksgolf, där på Alfred Dunhill förut. Spännande upplösning där med Hatton och Rye. Jag gissar att ni satt klistrade av en helt annan anledning vi ska komma till. Men vad säger du, Alexander, om? Ja, men det var det absolut. Nu var det så här att jag fick se första 9 bilen. Sen var jag ute och spelade på Kungliga Drottningholm igår. Så ja! Det var lite... Hade jag kanske inte tänkt mig för. Jag tänker Solen Cup och Ryder Cup här framöver. Så jag hade missat den här. Ja. Jag ber om ursäkt för det, alla. Men vi satt i bilen och tittade. Och det var ju... Ja, det var ju inte så jätteroligt första 9 kanske. Sådär. Men man lär sig av de sämre varven, som han sa. Det kommer man göra. Nej, men det är väl också lite så. Är det inte så med Deep World Tour? Om man har ett liv är det ju svårt att hänga med, tycker jag, på Europa-touren. Man måste ju göra andra saker ibland också. Ja, precis. Ja. Vi tar en titt på resultatet och stjärnan då, som är jämte namnen på ledartavlan. Det betyder att det är en seger i Rolex Series. De får ju tänka till där med Ram, för när han har en 10-12 så får de göra som Juventus, att en betyder 10. Men... här ser vi ju då att över 72 hål så då är ju stjärnorna där, så att säga. Rory och Victor Hovland var ju båda slagna av Ludde när kvalgränsen drogs, men sen är de där uppe. Mm. Men jag tycker ändå det är kul att se när man tittar på de här stora stjärnorna när de kommer till DP World Tour. De är alltid uppe i toppen. Mm. Då inser man att PGA-touren är liksom starka. En starka. Mm. Mm. Så är det definitivt. Och det ser vi också på Ludde. För vi är ju här för att prata om Ludde Åberg. Ja. så vi kan väl gå till hans... om vi tar från lördagen, då tror jag att han hade en snittskap på 66 senaste 9 varven på Deep World Tour. Så, som du är inne på, Jocke. 4 Tjeckien, vinner European Masters, som är en fin Europa-tävling. Och sen... Så det är klassskillnad. Vad lär han sig? Du var inne på det, Alexander. Vad lär han sig av det här då? Nej, men att det inte alltid kan skjuta lågt. Alltså, man måste ju kunna ta skitrunder ibland också. Men såg intervjun efteråt, han var ganska avslappnad i det på något sätt. Så, ja, men alltså, det här kommer bli fantastiskt. Han är ju stjärna redan. Ja. Och, ja, men det är kul att se honom spela. Men hur mycket är det att det är första, för jag menar, han kom ju bakifrån i Schweiz, så mycket är det att det är första 54 ledningen, tror du? Vad tror ni? Ja. Eller, jag tror också att det kan vara en reaktion på att det bara har rullat på liksom, och så helt plötsligt tar det stopp. Liksom. Det går bra, så att så kan det absolut vara. Liksom. Och lite spänt, även om det kanske inte såg ut så i segerintervjun. Nej, och så spelet. Men att det är spelet som har stämt så otroligt bra, att det är nog ingen tillfällighet att det är just i den situationen. Tack, där. Och vargarna kommer ju bakifrån där också. Ja, men jag har förstått som att lite så hört att han är ganska duktig på att koppla bort liksom
när det har gått dåligt så har det gått dåligt. Då släpper vi det och så går vi vidare till nästa. Mm. Han är ju proffs liksom rakt igenom. Ja, men det är det som är, och det var ju Per Ulrik och Anders och Peter Hedblom som kommenterade på Gran Kanalen inne på hela tiden, att det är så kul att se honom. Nu går han ner i bunkern. Hur är han i bunkern? Han är fantastisk där också. Alltså att han behärskar verkligen alla delar av spelet. Ja. Men just den här pin high always wins. Hans längdkontroll är ju på... Mm. Ja, det är ju liksom tv-spelsgolf. Ja. Och igår så hade han lite fel missar. Han missade på fel sida av flaggan. Mm. Och det, men som sagt, det, nu har han lärt sig att det är svårt. Han har alltid upplevt att det varit lätt liksom. Men nu är det tuffare. Ja. Men vad tror ni? Sen är det väl så, vi måste ju inse att han är här för att lära sig ha kul ett tag till. Alltså, jag vet, det är ändå 4 månader som proffs. Ryder Cup, det kan bli en Fitzpatrick på Hazeltine. Alltså han kanske går därifrån totalt stryk pojke. Mm. Och då får vi inte bli arga. Jag fick ju en del DMs igår att, vad fan gör han? Det är ju öppet mål och sådär. Men liksom, så folk har ju fått lite hybris lite snabbt. Ja, kanske. Lite kanske. Jag tror han kommer göra bra ifrån sig på Ryder Cup faktiskt. Ja, jag hoppas det. Ja, känsla liksom. Ja. Det. Nej, men du vet, om han... Nu är det lite så här, det han och Hovland kanske? Mm. Känns ju som det när de går där och snackar norska, svenska. Och amerikanerna gillar ju inte det när det är ett annat språk på gång. Eller? Ja, men men jag menar, då, de kommer ha kul på golfbanan, de två. Ja, riktiga ballstrikers. Ja, men det ska bli kul att se hur han blir parad. Mm. Han var ju lite så här... igår. Ja, okay. Vi får se. Ja, han. Ja, men det är ju precis som när de sa, visste att han var över i Europa, ta chansen. Luke Donald ville, det var nog redan bestämt. Alltså det är klart, medialt är det ju bra att säga att wow, det är superöverraskning, men han visste ju redan innan Schweiz. Helt säker på. Vi ska gå vidare till PGA Tour och där man kan vara helt lugn med att känna att man inte har sett det här, för det var mitt i natten. Napa Valley, Kalifornien, och Max Homa har vunnit 2 gånger i rad. Men, och Fall Series handlar ju om att förbättra sin FedEx Cup-position nu inför PGA-tour-säsongen 2024. Och den som var 31, alltså bäst av alla som inte gick till Tour Championship, det var han som vann den här tävlingen, Sahif Tegala. Hans första riktiga seger på PGA-touren, han vann ju någon sån här partävling tror jag där i december. Pappa Murli och ett gäng på 35 pers high-fivade sig runt och jublade. Är det full swing? Alltså han var ju populär direkt på Phoenix Open förra. Vad är det som gör honom så populär tror ni? Han visar ju känslor på banan. Han är cool. Han är ju liksom, det är lite... Man får inte säga att han är lite köpka-aktig, men han är ju så, han är cool, han är bara avslappnad. Han är någon blandning av flera spelare som, och sen jordnära, det såg man ju full sving. Han är ganska så här, ja, med familj, vi bor här tillsammans, alltså liksom sådär. Så, ja, men han är likable. Vad gillar du honom, Jocke? Ja, nej, men absolut, jag håller med också det här med som du säger likable. Jag tycker det är viktigt och sådär att... Det är familjen, det är ett entourage som är med honom runt omkring på banan och sådär. Det tror jag är liksom uppskattas av publiken faktiskt. Mm. Mm. Ja, och det är väl lite också så här, det mediala, att det blir lite stoppbollar från alla. Så här, man säger, jag kan nästan skriva en Justin Thomas-intervju i förväg och ge till er. Så här kommer han säga. Medan då, du vet, när han gråter efter han nästan vinner och pappan säger... Your day will come och så. Mm. Alltså det är ju så fint. Mm. Det är känslorna. Men det är ju sådana saker liksom att de är där tillsammans liksom. De gör det ihop. Ja, men precis. Mm. Vi tittar på resultatet och lite, det är ju Solheim Cup-vecka så vi ska fokusera på det. Men det är väl lite typiskt att Justin Thomas hittar formen nu, är det inte det? Självklart. Det ska han göra. Han var med i mitt fantasy-lag så det var bra att han gjorde det. Ja, såklart han var. Du hittade något. Vet ni vad han gjorde den här veckan? Han stod med en hatt och sen hade han pinnar och så tog han och... Nej, men han förlängde driver som han inte har vågat ta i bagen. Okay. Och det är ju lite irriterande för att jag tänkte så här, hans driver har ju gått så här. Så det är perfekt. Marco Simone är ju värdelös att vara dålig driver. Mm. Men nej, då har han hittat drivern såklart. Ja, det är inne för sig. Det är inne att gå av. Vi har ju då Fortinet Championship. Så här ser mitt lag ut. Jag glömde det första veckan. Jag ser att det har kommit till ett 40-tal förra veckan, vilket är jättekul för att nu har vi en hel säsong framför oss. Vi har defending champ här.
Du får en T-party Tor-handduk. Vi går ut i bilen och hämtar lite bollar sen. Och sen så alltså valde du att komma hit som alltså pris. Jag kommer inte ens ihåg vad ni tittar som. Men det var ganska ödmjuka priser. Jag gillar det. Och du kommer ju vinna nästa år också, känns det som. Nej. För vad var du nu? 4 eller någonting? Ja, säsongstarten är 4. Ja, vi är ändå stark. Och jag menar, jag har ju en 8:e plats tror jag. Eller 5:e plats eller vad det blev på sista veckan som bäst. Så att, men hur ser din... För det första, hur kommer ni ihåg att välja lag varje vecka? Har en reminder. Onsdagar klockan 2 att inte i kalendern. Ja. Okej, okay. Det ringer, defending champ, reminder. Nu är bara att lyssna och lära nu. Okej. Okay. Och så ska du sätta ett fantasy-lag. Hur fort går det? 5 minuter. Såklart. Ja. Nej, men 5 minuter. Ja. Och, nej, men tipset är jag använder mig av den... PGA-torens hemsida, ja. Där finns det tips, det finns statistik, det ja. Finns... Sen måste man hänga med lite för att man måste ju plocka de här lite udda också. Man har ja. Hittat att den här tror jag på den här veckan. Ja. Jag ser ju till exempel där Eric Cole, han fanns på min radar. Mm. Jag tog inte med honom i laget. Mm. Det var dumt. Det kostade det som lite kostade dig vinsten? Ja, men kanske liksom sådär. Ja. Så att det finns att... Ja, men det är väl så jag gör. Så jag är en ganska etablerad, jag gör precis samma sätt. Varje vecka. Ja. Och det tar, eller skojar inte, det tar 5 minuter. Ja, men jag tror det, för jag har också tittat på de här tipsen och sånt där och så valt. Men jag blir nog fel känsla. Men hur aktiv är du med din bänk under tävling? Ganska aktiv. Mm. Jag har en korkad strategi som har varit framgångsrik. Jag tycker om att se att jag vill ha mycket poäng fortsatt. Jag kollar liksom vilka går ut tidigt. Ja. Kör jag dem så får man många poäng snabbt liksom. Ja. Men ibland så är det så där, ni vet, förmiddagar. Bättre väder än eftermiddagar kanske. Det är ju en chansning, ja. Men det kan vara så. Tea times, Alex, den har vi inte tänkt på. Så dum man är. Och sen, nej, men sen så handlar det ju om... tipset är ju att se till att man har med 4 spelare över helgen. Ja. Det är viktigt. Eller det här är också dåligt. Men reminder ska jag lägga in. Jag måste vara med för jag vill verkligen vara med. Inte som en annan som lyckades ta alla på katt än förra säsongen. Mm. Nej, det är alla det. 6 spelare var på katt. Man bara, nej. Ja. Ja, men ibland är det ju så faktiskt att även om jag liksom använder samma modell så kan jag ha 2 spelare med på helgen. Ja. Liksom, och då har... Då har du inte vunnit. Då har inte funkat bra. Nej, jag förstår. Men vad roligt. Ja, men som sagt, det var det jag hoppades på att du la 5 minuter. Men som sagt, hänga med lite koll. Hur mycket historik har du från att du vet att ja, men, den och den har vunnit här förut? Eller, det får man från PGA-touren, den. Absolut. Men så jobbar vi. Vi har ju spelat fantasygolf 15 år ja. Säkert. Och på olika Yahoo och allt vad det heter. Nu tycker jag det har kommit ett ganska bra format. Men då tittar jag mycket på... förra årets vinnare och historia. Mm. Det är ju många som vinner tillbaka och tillbaka. Max Homa kom med den här veckan till exempel eftersom han vunnit förut och så. Men annars så inte så mycket längre utan nu mer liksom den direkta statistik och tips och sånt som finns på PGA-touren. Det, liksom, det är så jag jobbar. Men du som håller på med fantasy i golfsammanhang att det funnits så länge här knappt koll på. Ja. Men nu valde jag att lägga det på PGA-tourens egen motor så att säga. Är den bra eller ska man nej, har den brister tycker du? Jag tycker den är bra. Mm, ja, du vann ju. Men... Ja, nej, jag tycker den är bra. Den har funnits massa år. Det blir ju väldigt stora utslag på slutet av säsongen när man får 10% av FedEx Cup-poängen. Liksom. Ja. Man ska dra in 200 poäng till exempel kan man få på en tävling. Och sen så, jag tycker den är lite dålig då om man ibland glömmer att peta in en spelare som är missat katten till exempel. Ja. Att den inte per automatik skjuter in. Mm. Eller som ni har gjort, att man har, liksom du hade gjort, man har glömt att sätta laget. Att den inte bara kastar in ett random lag åt folk. Ja, som att man är med. Liksom, sådana där saker. Lin Harry Boy-aktigt. Liksom. Ja, men alla, ja, eller på något sätt att det finns något. Du får i alla fall... Sen kan du, ja, på något sätt... Just det. Du får sådana med 3 pluppar som du inte använt förut och som är rankad 50-150 i FedEx Cup eller någonting. Ja, och sen så det här med att FedEx Cup-poängen får man vänta liksom 24 timmar på att de ska dyka upp. Det begriper jag inte heller. Ja, och det är lite vara... irriterande för det är anledningen till att jag har slutat rapportera resultat. Jag tror jag vet vem som har vunnit 14-1 nu och... Ja. Nu har vi slut, men jag kommer skriva upp er alla. Det blir Tor-handdukar om tills... Det vore jättekul med någon som sponsrar någonting här. Det kan man ju säga här rakt ut. Men vi får se vad vi kan hitta på här säsong 2. Men nu har ni alla chanser att vara med. Och det är väl inte kört att man missar en tävling som jag gör. Det kan nej, inte nej, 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 absolut inte. För det är ju väldigt många veckor.
Men vecka 1, fin topp 5 placering för Fantasykungen Jocke. Jag får se om du... Limmets Heroes heter laget. Jajamän. Du, förresten, Limmet, är det själv utnämnt eller vad kommer smeknamnet från? Jag misstänkte att frågan skulle komma. Det var en av de här kompistävlingarna vi har. Ja. Så vann jag Nearest 2 år i rad. Då blev du Limmet. Då blev jag Limmet, ja. Ja. Ja, men det kan man leva med det namnet. Jag var bara, för det hade varit så osympatiskt om du hade bara döpt dig själv till det. Nej. Men Limmets Heroes alltså. Ja. Då, mina vänner, är det dags för det här. Just det, fridropp eller plikt där panelen ska risa eller rosa olika golfföreteelser. Och vi ska in i de här, för att det är ju höstens september och oktober stora tema här. Det är ju våra stora lagtävlingar i USA mot Europa. Och Full Swing, inte minst Sahif Tegala där, har ju fått en fantastiskt positiv... impact på PGA-touren har man märkt. Men Zach Johnson har meddelat att Full Swing får inte komma in i lagrummet under Ryder Cup. Så Netflix tillåts inte filma i USA:s lagrum under säsong 2 av succéserien. Det kommer ju bli magiskt. Tänk bara när Rory får beskedet om att by the way, piff äger oss nu. Det blir spännande. Men vad gör ni det här beslutet från Zach Johnson? Är det fridropp eller plikt? Vem vill börja? Jag förstår honom. För jag tror att det sägs en hel del saker som de inte vill ska komma ut där. Ja. För att nu är det krig. Ja. Och de är normalt sett vänner. Ja. Så de får nog skilja på det. Ja. Så därför tycker jag att det är okej. Okay. Mm. Fridropp alltså. Ja. Ja. Så jag tror att det är nog därför. Och vad säger Jocke? Nej, jag tycker plikt. Jag tycker så där skulle vara jävligt spännande för golfpubliken att få se vad som sägs där. Lite redigerat kanske, men jag tror det skulle kunna vara så hettan i ett sånt där amerikanskt omklädningsrum i en sån lagsport. Det är ju det som ändå är det coola med Full Swing, att få se det. Men för jag är väldigt kluven, det är därför jag tar upp det fridropp och plikt. För att Augusta... Då fick de ju komma in när de registrerade och tog sin caddy väst. Vi fick ju inte säga någonting annat. Så det är väl lite här. Det finns ju vissa hemliga rum i golfen. Och det kanske finns något positivt i det kan jag tycka på ena sidan. Å andra sidan, som i och med att jag är tv-makare i botten, så du måste ju visa dig som är kärnan. Alltså. Jo, jag tycker också att det var ascoolt att de kom in. Men de har ju visat för oss att de redigerar inte bort saker. Rory, det klipptes ju aldrig bort det han sa i rummet när han låg på bänken. Vilket du, ja, liksom, Rory då. Rory gjorde ju det. Han sa ju en sak som kanske... Normalt sett skulle klippas bort. Ja. Full Swing har ju visat att de klipper inte bort sådana saker som sägs. Och i det här läget, som sagt, är det krig. Jag tror att det sägs en hel del saker som de absolut inte vill ska komma. Ja, och jag, nu vet man inte vad Europa säger, men jag tror det är samma. Och jag tror de så här, vänta, kan inte Tommy Fleetwood springa runt naken i lagrummet? Det är ju vi som tittar och älskar att säga, men jag kan ju förstå samtidigt. Ja. Här har vi ändå en... För det är ju sånt det ryktas som händer. Exakt. Så jag förstår dem, fullt ut. Och vi får, det är synd, men ja. Men det är lätt att vara kluven tycker jag. Ja, absolut. Ja. Så jag tycker ni dömer helt rätt. En fridropp och en plikt, det är så jag tycker också. När Jocke nu väl förtjänte gäst i programmet så sa du så här. Men jag kan prata om priset för att spela golf i Sverige kontra utomlands till exempel. Så jag tänkte, det lät ju som ett ämne för fridropp eller plikt. Att spela golf i Sverige som gäst. Hur är det egentligen? Alltså är det jättebra eller kan det vara bättre? Och du har ju lite internationella jämförelser och sånt. Så fridropp är alltså att det är bra och plikt är att det är dåligt. Vad säger du? Alltså fridropp då? Ja, men alltså det är ju bra för det är ju relativt billigt att spela som gäst i Sverige. Mm. Sen kan jag ju tycka att vissa golfklubbar är lite för dyra för de håller inte den klassen längre kanske som motiverar deras höga priser. Ja. Men sen så har jag ju väldigt starka åsikter om folk som är medlemmar i bredlådeklubbar, att de ska betala samma green fees som vi som är med i fullvärdiga golfklubbar. Ja. För att golfen i Sverige bygger ju på att man är medlem i en klubb och betalar sina avgifter så att klubbarna kan hålla den standard och finish då. Och då tycker inte jag att 395 kronors medlemmar ska betala samma green fee som jag när jag åker till var som helst och spelar green fee helt enkelt. Så ett A och ett B-lag om man säger så. Eller, ja, det är väl en relevant, för att som sagt, det är en ganska lätt
Ja, men det är lätt matematik. För ska du komma upp i dem, kanske, om vi säger något snitt, det är 7000 kronor eller 6000 kronor för att spela runt om i Sverige med årsmedlemskap, så spelar du de här 5-10 rundorna per år. Så. Men då kanske de ska kosta 1000 istället för 7,95 då. Eller vad, ja, vad man men absolut. Ja. Absolut. Vad säger Alexander då om nivån, prissättningen i Golfsverige? För en golfspelande familj, där vi åker fyra och spelar hela tiden, så är det ganska tufft, tror jag. Om man vill spela mycket golf ute på klubbar. Det finns sällan finns familjerabatter. Det skulle, alltså det handlar inte om att liksom, det ska vara svinbilligt. Men kommer man två juniorer och två föräldrar, så någon krona för fyra, för fyra liksom, ja, kan jag tycka. Ja. Det finns någon klubb jag har varit på som har det. Jag tror det var Söderåsen, typ, ja, eller något sånt där, som hade det. Men annars så märker man det aldrig. Mm. Och det saknar jag lite grann. Det kan vara liksom ett litet tips idag som lyssnar, som håller på med det här. Men att åka själv, då har jag inga problem att pynta ut. Så länge banan håller skicket som de påstår att de håller, så inga problem alls. Nej. Det är billigt. Nej, men, och jag håller med. Jag tycker att juniorer ska, där ska det vara billigt liksom. Om man skickar ut grabben till exempel och det kostar 250 spänn. Det bara spela 9 om det inte orkar mer. Det är bra så här. Men de ska inte betala 900 spänn. Nej, annars får vi ju ingen återväxt överhuvudtaget. Men juniorer har oftast, det är ju rabatter. Men liksom titta på familjen. Golf ska inte vara, vi pratar hela tiden om att man ska gå över, liksom bygga broar och hela den här biten. Men när det blir för tufft, alltså det kostar mycket för en hel familj att åka och spela golf. Ja. Då väljer man att spela på hemmabanan. Ja, ja, just det. Så är det. Mm. Ge oss chansen att faktiskt åka en hel familj, en hel dag eller någonting och åka och spela golf. Ja. Ja, men det är bra. Men vad tycker ni om, för du är inne lite på Jocke, jag vill bara gräva vidare lite det att det finns vissa som inte håller nivån och andra som, alltså med prissättning, det är ju svårt att mäta det. Man får ju själv som klubb sätta sig, och där tycker jag ofta när jag är runt på resor så att väldigt många klubbar undervärderar sig själva, greenfield-mässigt. Man går, absolut. Ja. Att nej, men inte ska väl vi ta, det får kosta 450 spänn. Man skulle nästan räkna ut en kostnad för att väldigt många klubbar har sig fem barnarbetare på 18 år eller någonting. Lite beroende på säsong, det kanske bara en som är anställd dessutom. Men vad är priset för en golfrunda? Det måste ju gå att räkna ut. Och sen är det ju då det här klassiska med att en lördag morgon och allt det där. Så alltså, det är ju en marknadsprissättning, men jag menar en grundprissättning borde man ju hjälpa till med på något vis. Ja, absolut. Så att vi får betala rätt pris där ute. För alla vill ju ha en finish som är Ullna eller Brohof nu för tiden. Ja. Men ingen vill betala för det. Ja. Och sådär. Men jag håller med. Det ska vara rimligt. Och jag tycker nog att klubbarna, man inser ju liksom att höja medlemsavgiften med 1000 kronor i medlen i en klubb. Det tycker ju alla, då blir det ramaskri. Ja. Men det genererar ju inte så mycket pengar till klubben på ett år. Nej. Egentligen liksom. Nej. Det är 1000 medlemmar, det är en miljon. Det ja. Avlönar ju inte hur många barnarbetare som helst. Liksom. Så det är en svår matematik. Ja. Det är det verkligen. Men golfen i Sverige är extremt prisvärd. Det kan vi konstatera. Det kan absolut. Absolut. Så, är det. Så om man gnäller på det så, så om du jämför med Skottland som du tog upp precis så. Det är väl dyrt. Ja. Bra. Vi har en sista grej. Vi var ju på fridropp eller plikt. Och här är från Lynn Grants stories. Hon checkar in nu på Finca Cortesin. Vi ska få lite sidospår här bara. För jag måste fråga. Vad heter en sån här hatt på svenska? Bucket hat säger man ju jämt. Men vad heter en sån här hatt på svenska? Beppemössa. Beppemössa, solhatt, fiskarhatt. Vad heter en sån? Ja, fiskarhatt skulle jag spontant säga. Men bucket hat. Jo, men om jag gillar, men alltså, vi måste göra svenska. Vi slår ju knut på oss själva för att hitta svenska uttryck på vad heter de? Signatur, tävlingar, elevated state. Alltså alla de här. Alltså, upphöjd. Alltså, ja. Men så det måste ju, vad heter en bucket hat på svenska? Det kan ni ju kommentera, ni som tittar. Men det vi kan se här på sängen är att det ligger tre stycken bucket hats, fiskarhattar.
Vad tror ni om bucket hat som laguniform, om det nu blir det för Team Europe? Gärna det fridropp eller plikt, Alexander? Nej, förlåt, men det är jätteplikt. Jag tycker att man är så fula. Alltså, det är det. Jag tar av den. Ja, nej, du var jättesöt i den. Nej, men jag tycker inte att det är en snygg huvudbonad. Jag är ledsen alltså. Mm. Den har man när man går på maskerad. Då viker man upp den fram och sen ser man dum. Ja, men det är lite... Oj, det var jätteplikt. Ja, det är jätteplikt. Jocke? Nej, men jag kan vara med samma som Alexander säger, att det är plikt på det. Däremot så tycker ju min grabb till exempel, för jag fick dem en kompis vid spelarna taget, gett ut bucket hats till alla. Ja. Han älskar den liksom. Så liksom den yngre generationen tycker nog bucket hats är lite tufft och coolt sådär. Så att jag förstår att det finns här. Ja, ja, men för att vi kan gå tillbaka, för lagbilden var ju blåa keps alltså. Så ni skulle vilja säga det där. Ja, absolut. De får de här stora, jag vet, jag har ju en sån här jättestor halm som de har i Phoenix Open. Om de hade det. Det är snyggt. Det tycker jag är plikt. Det är riktigt snyggt. Superplikt. Det är superläckert. International Crown som vi nämnde, när Madde Sagström hade bucket hat, såg hon riktigt jäkla cool ut. Så att jag men hon tillhör den yngre generationen. Ja, för jag får knappt säga det. Vi är ungefär samma ålder. Jag är inte med och dömer, men jag tog upp den av en anledning. Vad roligt. Vi har lärt oss massa om fantasy-spelet nu. På hur dina fem minuter, dina fem gyllene minuter. Ja. Limmets fem gyllene minuter har vi lärt oss nu. Jag ska ligga 10. Ja. Mycket kul att ha dig här. Tack, tack. Och vilket härligt Nyköpingsgäng. Hej till alla på herrgolfen. Dags för tävling på onsdag igen då alltså. Det är säkert. Inte för mig. Ja, inte för dig. Men. Och Alexander, stort tack för att du kom. Och nu så sitter vi klistrade i helgen, va? Absolut. Ja, det gör vi. Och det gör väl ni också. Solen Cup på Discovery hela vägen fredag till söndag. Ha det så bra, så ses vi nästa måndag. Ha det gott. Hej, hej.